no, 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 Santa Lucia, ljusklara hägri, sprid i vår vinternatt glans av din fägring. Drömmar med vingesus under Lucia, tänd dina vita ljus, Santa Lucia. Drömmar med vingesus under Lucia, tänd dina vita ljus, Santa Lucia. Kom med din vita skrud, huld med din maning, skänk oss du julens brud, julfröjd är sanning. Drömmar med vingesus under Lucia, tänd dina vita ljus, Santa Lucia. Drömmar med vingesus under Lucia, tänd dina vita ljus, Santa Lucia. Vardagssorgerna, glöm dem alla. Låt ditt sinne bli ungt på nytt. Julens klockor har så återkalla, än har icke dess frid oss flytt. Lucia, symbol för det ljusa vill vara, som kommer från ovan, det evigt klara, som vill skingra dunklet i människans själ, som vill lysa och värma och göra allt väl. När mörker sig kring själen sänkt, och kjöld till hjärtat når, jag med det ljus som himlen skänkt till människobarnen går. Jag tänder upp en tanke klar och eldar kylig barm, och åter glans vart öga har och varje hand känns varm. Vår Herre som vilat i krubban på strå vid ljuset av julnattens stjärna, har vårdat sig ömt om de fattiga små och bjuder oss tjäna dem gärna. Och alla Guds helgon som trampat vår jord och lyst så som facklor i natten, har växat i kärlekens gärning och ord, den rika och himmelska skatten. Nu manas vi alla att hjälpa med fröjd, där sorger och lidande trycka, där armod och brist gör en människa böjd, må julen ge värme och lycka. Liten låga som nu ständes, hopp i vintermörkret ger. Lita låga, ljuset seger, trots din enkelhet vi ser. Liten låga i dess närhet, den som fryser värme får. Liten låga, ljusets källa, ifrån fadern själv utgår. Liten låga, den berättar
Julens evangelium. Liten låga dansar helst som det för Jesus Krist finns rum. Liten låga ut i mörkret kan vi vara du och jag. Liten låga som får lära bud om ljuset varje dag. Där strålar en kärna för underligt blir. I öster på himlen hon står. Hon lyst över världen är soro och strid. I nära 2000 år. När dagen blir mörk och när snön faller ner, då skrider hon närmre, då kommer hon hit. Och då vet man att snart är det jul. Ty julen är härlig för stora och små. Är glädje och ljuvaste fri. Är klappar och julgran och ringdans också. Är lycka oändligen bli. Är ljus allas ögon då strålar som mest. Och stjärnorna tindrar som mest. Och där ljuset är, där är det jul. No, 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 no. Välkomna till Pedersöre TV:s julsändning idag den 19 december. Och ett stort tack till Purmus Lucia, Nancy Stenman och tärnorna Mia Stenmark och Sofia Holmeng. Som började vårt program mycket fint. Och lika fint så tror jag att det ska fortsätta eftersom vi har laddat upp med en del gäster ikväll. Vi har till exempel en gammal bekant, Solna Isolt, som har med sig 10 skönsjungande damer kväll. Och Bosan Frid Höglund kommer att svara för kommunens hälsningstal. Och så har vi Helena Nystrand här som ska läsa dikt. Eller rättare sagt så ska vi dela på diktläsandet. Och så har vi förstås en hel del julhälsningar från företagen i nejden som väntar på att läsas upp. Men innan vi börjar med det så ska vi få höra en sång. Och det blir Tänd ett ljus. Jag såg en stjärna falla. Det var i natt när alla såg. Jag tror jag önskade att du var nära. För en minut sen brann det, en sekund sen försvann det. Var det bara jag som såg? På radion sjöng de om fred på jorden. Jag ville tro de slitna orden. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna det.
Jesus för allt du tror på. För den här planeten vi bor på, tänd ett ljus för jordens barn. Jag fick ett kort från Windham. Jag visste inte var det låg. Jag såg på kartan, det är på andra sidan jorden. Men det är samma himmel, samma hav, kärnan som jag såg. Föll för allting som vi drömmer, för att vi aldrig glömmer. Tänd ett ljus och låt det brinna, låt aldrig hoppet försvinna. Det är mörkt nu, men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på, för den här planeten vi bor. Tänd ett ljus för jordens barn. Tänd ett ljus för jordens barn. Tack ska ni ha. En god jul och ett gott nytt år önskar McDonalds, AYB Hermans AB, Ostro Center in Karleby, R. Sjöbacka och Company, AB Jakobe AY, Ekmans Bussar, Enas Bokföringstjänst, Sportmagasinet Mattsson, AY Snellman AB och Jakobstads Bilskola. God jul och ett gott nytt år önskar AY Herrfors AB, Pedersöre Vatten, Ingegärd och Alf Alvik, Backmans Verkstad, Bilmåleri T. Kiviranta, Engströms Bilservice, Damfrisering Nanne, Pormo Andelsbank, Country Kök och Söderlund GKB. En god jul och ett gott nytt år önskar Koti Pizza, Forsbyboden, KB Bageri Bergvall KY, SCBO AB Holmen Jordbyggnad, Pormo Ungdomsförening, Rollatronics, Torp Frys AB, Woodpack och RE Dealer AB. En god jul och ett gott nytt år önskar Flink och Sandberg, AB Norrlig OY, AM Cross, Lyx AB, Trafikskola N. Nilsson, K. Willmans, Frisör Kalufsen, Milka, JOJ Sähkö, FM1 AB. Nu står jag och skoddar i pappret mitt och jag som känner att jag glömt någonting. Ni vet hur det känns om man vet att man har glömt någonting, men man kan som inte på något sätt komma ihåg vad jag var. Men jo, jag skulle ringa i Sandpen. Och det här är ett mycket viktigt samtal. Det tycks jag vara när som... Detta är tomtens automatiska telefonsvarare. Jag är för tillfälligt ute på julbestyr. Men vid viktigare samtal kan ni kontakta mig på min tomtinalli. Telefonnummer G-O-D-J-U-L. Jag upprepar. G-O-D-J-U-L. Tack. Tack. Ja, just så. Men ja, det här var ju ett viktigt samtal, så vi fortsätter. Det är faktiskt lite spännande.
tomte. Ja, det här var Monica från Pedersöre TV. God dag. God dag, god dag. Så det här, nu råkar jag vara så leds att vi det här har julsändningar ikväll då. Och då vet vi att du har glömt bråt det här årsting, så tänkte om du skulle kunna tänka dig när läst titta ledigt en stund och komma hit och berätta lite. Nu är jag så långt, långt borta. Jag är vid Forsby. Jag är så långt, långt borta. Ja. Men hur långt skulle jag måste komma? Nå, jag förstår ju om du är gammal och krucklås och det så kan det vara svårt för dig att komma hit, men inte här så långt bort. Det är väl några kilometer. Det här var i Forsby är du? Det står norrsida. Ja, ja. Jo, nej, men inte, det är inte så långt då. Om du det här, du det här, fann du ett väg ut i där stövvägen, du vet? Jo. Ja. Jo. Ja. Och då ska jag fundera lite så inte jag säger fel. Jag ska vara roskot om du får fel. Då kommer du, då ser du brandstation på högra sidan. Ja. Ja. Och då, är ju bussen av brandstation som du tar fel. Ja, jag är pedasör. Jo, jo, jo. Just, just. No, men jag ska, det går inte så snabbt. Rudolf har fått renskap. Men jag kommer så fort jag in. Ja, men det låter bra. Du heter till sista bete från brandstation, då tror du. Jo, jag frågar vägen om inte jag hittar. Jo, no, det är så hjälpsam i Bennes. Jo, vi säger så. Ja, men vad bra. Jo. Tack ska du ha. Tack, tack. Kommer. Ja, det här då har vi en bussig herreman ner som ska hålla kommunens jultal. Varsågod, bussan Frid Höglund. Ja, bästa Pedersörebor och andra som tittar på det här programmet. Pedersöre kommun så mår enligt alla prognoser och alla statistik, all statistik som finns ganska bra. Trots ett minskat ekonomiskt utrymme så har Pedersöre kommun kunnat sköta om sina åligganden under år 1997. Vi tror också att Pedersöre kommun kommer att kunna sköta om både åldringar, barn, sjuka och andra som behöver ha omvårdnad och som kommunen är ålagd att sköta om inför 1998. när man står inför julen och ska tänka på vad julen för med sig, vad jul, det är frågan om när man firar jul, så då tycker jag det är viktigt att man tänker djupare på julens innehåll. Och det är ju då frågan om fred och frid på jorden, medmänsklighet, kärlek och utgivande kärlek. Jag tycker att vi ska komma ihåg det här inför julen och inte bara tänka på att skaffa oss det ena och det andra. Inte tänka på kommersialismen utan stilla oss inför julens budskap. Med det här orden så vill jag från Pedersöre kommuns sida hälsa alla, önska alla en god jul och ett gott nytt år. Haluan Pedersören kunnan puolesta toivottaa kaikille hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta. Tack. Välkommen till Leifas liv. Servicestället i Ytteräs. Här finns livsmedelsbutik, bensin, bar, post och online. Och en butiksbil som kommer hem till dig. Leifas liv i Ytteräs.
G-Bags vid gågatan i Jakobstad. Kvalitetsväskor för alla behov. Laukut joka lähtöön. Populära Samsonite-kapsekkar. Samsonite-matkalaukut. Stiliga Björn Borg. Tyylikkäät Björn Borgin laukut. Tule valitsemaan omasi. G-Bags Pietarsaarissa. God jul och ett gott nytt år önskar Fair Made KB, BR Wikströms plåtslageri, TH Plast, Edströms bokföringstjänst, ABT Mokonen Oy, Sjöbloms Gräv KB, Farmfix, SL-ströms trädgård, Firma Lokonens bageri, Snellman och Snorre AB. God jul och ett gott nytt år önskar Leifas Livs, Liljedals bokföringsbyrå, SC Elektrokraft AB, Östbans skyttetillbehör, Vapensmed Sam Björkholm, Aktia Esse, Bröderna Björkskogs bilservice, Väst Elektriska AB, AY Fidex AB och TC Wood. Och nu är det dags för en sång igen. Vi ska få höra till Happy Christmas. So this is Christmas. What have you done? Another year's over. New one just begun. And so this is Christmas. I hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. A merry, merry Christmas and a happy new year. Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas, for weak and for strong, the rich and the poor ones, the road is so long. And so happy Christmas, for black and for white, for the yellow and red ones, let's stop all this fight. A merry, merry Christmas, and a happy new year. Let's hope it's a good one, without any fear. And so this is Christmas. What have you done? Another year's over. A new one just begun. And so happy Christmas. We hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. A merry, merry Christmas. God jul och ett gott nytt år önskar Scan Auto, OIL Sähköpoint AB,
Nordmink farmtillbehör, Tjustopp, Petterssons trädgård, Grävfilma Gui Ena, Bengt Ena, T och J Östmans Pormotransport, Nautor, Bäck och kompani. En god jul och ett gott nytt år önskar Oj i Boström AB, Finnbergs Rör, Elhuset Gustafsson Sähkötalo, Pedersören Edens lokalförsäkring, Krons verkstad, Eklövs verkstad, Kockmetall aluminiumsvetsning och Bob Katz arbeten, Kjellman och kompani, bokbinderi J. E. Dahlund och damfrisering Gunnar Vetschekko. Och så var det igen dags för en sång. Det ska bli White Christmas. Det blir tydligen solsång med Katabuns. Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas gone bright. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be Men nu ska vi se vem som kommer. Nå, god dag, tomten. Nå, är du trött nu att du har gått så långt? Kom och ses ner i det. Där. Klockor har du med dig riktigt. Behöver du ha, Tokim? Då behöver jag en väg. Vilka klockor? Ja, så tåget kör över det då? Jo. Tror du nog att vi hör att du kommer ta fast? Jag tycker att det är så tyst jag är ett tåg i så. Nåja. Nej, alltså orsaken till att vi egentligen bjöd in dig i kväll, men så var ju att... Har ni myggorna här på sommaren? Jo, vi har dem. Eller, jo. Ja. Du måste få på just den stånd, jag hörde ju grönt för slut. Jo. Jag gick upp istället för att gå ner.
Ja, det är lite svårt igenom. Men det här, som Reis sa, så var ju orsaken till att vi bjöd hit, det var ju att vi undrar lite. Hur läs du har det nu egentligen för jul? Bråttom. Hur är det här? Ja. Grämt stress och då? Ja. Vi har bråttom. Nå, jag funderar en dag här, då jag råkar se en utan de små nissadin. Funderar jag, vad är det egentligen det är? De samlar upp önskelistor och grejer som barnen lägger ut. De lägger ju postlådorna nu med. Förr hängde de i gröna, den till lappar. Jaha. Ja. Nå, du sa förr i tiden, vad önskar sig barnen riktigt nu för tiden? Nå, vet du, förr i tiden var bra. De brukade, om jag var en gånghäst så, då får jag sticka dem de nissar mitt i skogen med bagasåg. Såg att jag kollade en tall och så lagade jag en gunghäst. Idag så ska jag vara all sorts rökerier och grejer. Nu har vi gunghästar idag. Jo, säkert. Jo, jag möter bonen som vill ha gunghästar. Jo, men ska det väl ut innan gång till kanske? Nej, det är alltid som att jag är med hästar nu i tid. Jo. Jo. Men det här har varit på julaftonskväll nu. Har du? Nu, jag kommer till vara hemma och vilja ta dem till att de unga får ta över då jag annars går det ett nu så jag funkar allting. Så. Ja. Men om vi ska få ner på julklappar lite, vad är det vanligaste som bor när jag önskar sig det här? Det är allt möjligt här. Du vet, datorer och grejer, men att nu är dockor och olika saker. Ja, någonting det är som jag har ställt för det här gamla världsens vaksdockorna. Jag tror att det är grejer det är som. Det här är en docko. Det här är ganska lyckad docko. Jag ska visa hur lyckad det är. Jag ska skåda när man funkar. Så det är färdigt. Behöver vi ha några batterier? Nej. Gunghästen gungar ju sig själv. Men då är det batterier, vän. Det är ju egentligen. Vi ska se. Se. Det var lucka. Ja, det var lucka. Nu får vi se om vi får tillbaka det. Korvatorn på röden raka. Kan inte få hjälpa det. Det får vi långt. Det är så vi ska måste vänta på att det var ett kort skjutning. Ja, jag tycker det är bonen vill ha. Ja, jag tycker det. Jag tycker att du pojka och flickorna skulle vilja ha. Det tar oss till vad glatt och ljud. Ja. Nå, är bonen vi snäll tycker du? Dagens bonen och ungdomar, är det snäll nu? Nå, jag skulle säga att nu. Överlag har de varit snällare nu. Ja, det. Jo, än de var så tjänande till på 40- och 50-talet. Nå, kan du förklara lite hur läs? Nå, jag tror att det. Ja, det är hårt i sig, men det är väl det. Nå, det här nutidens ungdom, nu är jag bra. Jo, nå. Här har jag allt jämt sagt. Ja. Nu är det bra. Jo. Nå, ja. Nu ska jag leta dig villig. Jag önskar dig en riktigt god jul. Ja, det är samma. Ska du hälsa allihop, all tomtar till korvatontorin? Ska du fara hem tillbaka nu kväll, Reijo? Jag flyttar till södern bak ett ljus. Jag får till Uleåborg. Jaha! Jo, jag är söder. Uleåborg är riktigt. Jag är söderut för jag tar så. Till värma. Kan ändå vara lite brunare då. Jo. Nå ja, men tack ska du ha för att du kom in. Det var mycket bra att du får höra lite om dagens julbockar. Ja, tack. Och vi ska fortsätta med julhälsningar. God jul och ett gott nytt år önskar Joe's Office Help, AB Last Service Snorbacka Per, Esse Grillcafé, Söders Gräv och Transport, Taxi Olav Norrbäck, Elfirma K&T Borgmästars, Flink och Aspnäs, KB Thomas Kjellman, Esmek, Erikssons Ytteresse,
Sundby Hembageri KB, Österbottens Äggcentral, Transport J Tjecko AB, Oy Solving AB, AB Ekeri Oy, Allskogs Avelshönseri, S Forest AB, Oy Varax Produkts AB, Bokföring Ulla Granstubb ÖSP, Holmäng Jordbyggnad. God jul och gott nytt år önskar Pedersöre Andelsbank, SC Vatten, Viggo Lantia, Sjönädens Linje AB, AB Optiforum AY, Jakobstads besiktningsstation, AB Haldin Rose AY, Jan Peter Nyman, SC Möbel, J. Kjeldman KB, Finells Transport KB, Taxi Peter Häggman, Storbacka Snickeri, Sundby Produkt, Jungs Skogsmaskiner, J. Todin AB, AB Kungskök, KH Car Service, Purmulant Handel och Åvist Boden. Och nu ska ni få höra på en ganska så färsk dikt. Har gjort igår och Helena och jag har skrivit själv. Och vi ska läsa den här nu som heter En tomtes färd. När decembermörkret sänker sig över Pedersöres vackra skogar, då julen närmar dig och mig och vi det gamla året sammanfogar. Då i Pormo tittar en tomte in genom fönstret i en stuga. Han spanar där på kaj och linn om de lyda eller ljuga. För tomten är det tid att till Lappfors åka. Han färdas på skidor inom dalar. För att kolla om barnen träta och bråka. Han är klädd i en röd tomtehalar. I esse på backen står kyrkan så skön. Och folk kommer frusna till låge graden. Tomten smyger sig in på julebön. Och sätter sig tyst på sista raden. Havsbrisen blåser mot tomten i läpplax. Jag har varit mega snäll mot alla i år. Hör han av en mötande kortbint tax. Hoppas jag många julklappar får. Tomten går visslande till Ledsevö när en ren hoppar ut på vägen. Med renen följer en fager tomtemö, precis som i en tomtesägen. Tillsammans de rider förbi Nautor i skritt och Kolby ännu nära. Tomten tackar för en trevlig rätt. Vi ska hålla varandra kära. Till Sansund tomten lyfter med en gammal rostig bil. Som tack han med handen viftar, går till Sorro och tar en fil. I Sundby de har en fin gammal skola, där barnen har julfest ikväll. Vår tomte på ohelganatt gnola och äter en sylitol karamell. Kommunens centrum är nu nästa stopp. Då är man i Bennes förstås. Vid baren bjuds tomten på kaffe och dopp och ser på vackra tomteblås. I Forsby är redan tomten vår, går till daghemmet och säger hej. Har ni alla varit snälla i år? Ja, svarar kille och tjej. Tillbaka i Pormo klättrar tomten upp på lostenen och tar en titt. Han står på dess allra högsta topp och tänker på hur allting blivit. Snart är tomten hemma igen och går in i sitt lilla krypin. Han tänker på alla barnen sen och på lilla kärasten sin. Tomten önskar er en riktigt god jul och ett gott nytt år 98. Nu ska ni alla ha riktigt kul och festa, men festa med måtta. Och så har vi några julhälsningar kvar. Pedersöre Andelsbank önskar en god jul och ett gott nytt år. Det här har jag läst. Bennesbaren. Var det? Bennesbaren önskar en god jul och ett gott nytt år. Och Kylservice S. Häggblom, Lill Strumpa, Landola Audiosal AB, Pormo Tilestuga, AY LH AB, Sundby Cirkelsåg KB, Holmängs Trävaruhandel, Drivers Trafikskola, Mölses Bageri, Ekströms Trädgård, AB Bo J. Björklund och S. Mysinge, Bennes Motor, Anmais Frisering och Ring Soft Brains KB.
Holmströms Transport KB, SMA AB, OY Honkarakenne, Kessmotors J Nyman KB, Solvejs Frisering Kina Lillo och Solvej, KB Reservo Bildemontering, Korvgörans, Nykungs Verkstad, SO Service Lillby, M och O Klemets, UPM Kummenes Skog. Och nu har vi kommit till denna sorgliga stund då det är dags att ta farväl. För i år kan vi nästan säga, vi kommer att se den 27 december. Men före jul så är det nog färdigt nu. Och tomten, är det någonting du väl ännu vill säga? Jag önskar honom en riktigt, riktigt god jul. Ja. Och hej och jo, Pedersur TV förstås. Vi önskar alla våra tittare en riktigt god jul och ett riktigt gott nytt år. Allihopa härifrån önskar vi det. Och nu ska vi få höra ett pianosolo av vår musikant Solnaisol.